Hej och välkommen till en ny video av Spela med mig barnleksaker. Idag ska jag presentera den här Barbien ur filmen Barbie och den hemliga dörren. Och hon har en prinsessklänning på sig. Eller hon är även en prinsessa. Och det följer med en film som heter precis likadan, som kom ut 2014, alltså förra året. Lämpar sig för barn från 3 år. Och det finns en speciell funktion om man rör på armen så lyser det upp några ljus på bröstkorgen och det spelas musik. Och så vet vi packa upp det hela och titta lite närmare. Så nu har jag packat upp Barbie och den hemliga dörren. Ska vi titta lite. Hon har en rosa trollstav i högra handen. Hon har ett diadem på huvudet med blommor. Hennes klänning är hårdplast här uppe. Och det är några blommor som dekorerar den. Kjolen är gjort av tyg. Det är några plastblommor som har satts fast. Och baksidan är rosa. Hennes skor är också rosa. Jag har några blommor som går runt vristen. Egentligen rätt fint gjort. Hon har långa ljusa hår, typiskt för Barbie helt enkelt. Och nu kommer funktionen redan. Om man drar trådstaven neråt. Det var första låten. Ja, det var andra. Men det finns inga fler. Om jag trycker en gång till så kommer första. Ja, och det var låten från filmen Barbie och den hemliga dörren. Mera kan dockan egentligen inte. Armen är rörliga. Den här är inte så rörlig för att den spelar musik annars. Benen är stela, men hon kan sätta sig eller så kan hon stå om man håller i henne. Och jag hoppas att ni gillade videon till den här Barbien. Och ge mig en tumme upp om ni gillade den. Lämna en fin kommentar och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Så ses vi nästa gång igen. Tack och hej då!